Stort nöje att presentera vår första gäst idag. Och det är ingen mindre än kung Sune Bergman. Hjärtligt välkommen, Sune. Ja, det var inte lätt. Tack så hemskt mycket. Det var ju ett, vad jag har förstått så hette den här Sunes hörna något då. Stämmer det? Ja, det stämmer. Ja, det var ju passande namn idag då. Ja, det blir Sune möter Sune. Ja. Du, Sune, vad många kan inte veta att innan du blev tränare, för jag tänkte att vi ska ta en liten flashback först, så var ju du faktiskt målvakt och en duktig sådan. Ja, mycket duktig i alla fall. Man var bättre och bättre förr i tiden ju längre tiden går, så att säga. Det är så. Jag har varit i VM-hallen och spelat många gånger. Jag tänkte precis bekänna en gammal synd. Redan 74, 75, 76 någonstans där satt jag i VM-hallen och skrek sålet, sålet. Och du blev bara bättre och bättre ju mer man skrek. Ja, man blir starkast i motvinden. Så är det. Du, Sune, har du haft en fantastisk tränarkarriär. Du har tränat HV, tagit SM-guld 95. Ett mycket överraskande sådant. Och du har även stått i Sveriges landslagsbås. Ja, var med och vann dem med HV 95 och sen... var med och vann VM-brons 99 med Tre Kronor i Norge. Jag måste bara fråga, så tog du lite time-out om vi säger. Du syns inte så mycket på scenen ett tag där. Sen kommer du tillbaka och nu är du Vita Hästen. När man har varit med på den allra yppersta toppen, vad har man för motivation när man går ner och tränar till division 1-lag då? Nej, men det är så att när man hockeynörd så är man så. Jag brinner fortfarande för det här och är en betydligt bättre tränare idag än vad jag var kanske 95 eller 99 och sen har jag... Så att jag har erfarenheter nu som jag inte hade då. Och har man samma engagemang som jag haft hela tiden och får erfarenhet så blir man naturligtvis bättre och bättre. Om vi tittar lite på Vita Hästens säsong i år. Har den fortlöpt precis som du har önskat om vi ser på det på hösten och här nu i Allettan än så länge? Ja, det har ju varit över förväntan. Vi har ju, vann ju en ganska enkel grundserie och så har det gått bra så här långt, vill jag betona, i Allettan också. Så att det är väl poängmässigt över förväntan. Idag, seriefinal. Vad tror du att det blir för matchbild? Då vad tror du är som kommer att avgöra den här matchen? Ja, det är svårt att säga sig förhand. Matchen lever sitt eget liv på något vis. Men det blir säkert en jämn och tät match. Och vi möter ju ett mycket bra lag på... Pappret är absolut bästa lag i serien, så att, det blir en tuff uppgift för oss, men vi ska ju försöka i alla fall. Nu Sune, för de som inte har så vant hockeyöga, om du ska säga en punkt som de kan titta på, som de inte brukar titta på annars när de sitter på läktaren. Hur ska Vita Hästen göra det för att du ska vara nöjd om du kan nämna någon liten punkt där? Det som är viktigast för oss är att vi har enkelheten i spelet framförallt i egen zon då, så att vi inte kontrar till. Möter man så här bra lag med skickliga spelare, det gäller att försöka vara så rejäl och enkel som möjligt, speciellt i början. Hur ser det ut med laget? Är alla intakta, alla kan spela och så vidare? Är det några frånvarande? Det var två man borta, Linus Näström och Jesper Samuelsson. Okej, Sune, jag önskar stort lycka till, men inte allt för mycket just idag. Mina damer och herrar, Sune Bergman! Tack så mycket.